Hej och välkommen till denna videon. I denna videon, som du kan se i titeln, så tänkte jag göra en efterskolan slash kvällsrutin. Just nu är klockan 12:20 och jag ska ta och käka lunch. Jag brukar inte sluta så här tidigt. Jag slutar så här tidigt varje onsdag, men annars slutar jag vid runt 3-tiden. Men jag tänkte jag skulle göra det idag eftersom att jag har lite längre tid på mig, så det blir lite längre video. Så jag har i alla fall precis kommit hem från skolan och ska käka lunch. Jag valde att inte käka lunch i skolan utan käka den hemma. Så jag håller på att värma min mat i mikron. Så jag ska nu först börja med att äta. Här har vi då min lunch för idag. Så det blir ugnspannkaka med lingonsylt. Och så ska jag dricka bubbelvatten till. Nu har jag precis käkat klart. Det var jättegott. Nu ska jag ta thumbnails-bilder för denna veckans video. Jag har inte gjort det och jag behöver verkligen göra det. Så jag ska ta några thumbnails nu. Sen efter det, så jag tänkte nu att jag skulle ta och träna. Jag ser nu att det är sol. Och de två senaste dagarna, alltså i tisdags och i måndags, så har jag solat. Och i helgen så ska det bli snö. Redan på fredag så ska det snöa. Till och med imorgon såg jag på SMH att det skulle snöa. Så jag tänker inte träna medan det är sol ute. Jag kan göra det ikväll. Alltså nej, jag ska sola. Så jag ska ta dessa thumbnailsen. Ta på mig solkräm för att jag inte gjort de andra dagarna. Men alla vet att man ska ha solkräm för att solen är väldigt farlig. Så jag ska ta thumbnailsen, ta på solkräm och ta på en bikini. Och sen så ska jag gå ut i solen. Dock så är inte det sol på våran balkong än. Det är det som också är problemet. Vi har typ bara sol på vår balkong typ 2,5 timme. Det är väldigt liten stund det är sol på vår balkong. Men den tiden som det är sol så kommer jag sola. Så jag är skittaggad på det. Men först ska vi ta lite thumbnails. Nu som ni har sett så har jag tagit thumbnails. Jag tog dock thumbnails på min vloggkamera. Så att jag filmar ett klipp på min telefon. Jag ska ju som sagt sola nu, så jag ska smörja in mig och byta till bikini så jag har något mer lämpligt att ha på mig när jag solar. Nu som ni kan se så har jag bytt om. Jag har också även kommit in. Klockan är just nu 2:20 och jag har väl varit ute i ungefär en timme tror jag. Det var blåsigt och mulet, så jag gick in. Det var inte jättetrevligt att vara där ute. Jag frös lite och så. Så jag gick in och tog på mig lite träningskläder. Eller ja, ett par mjukisshorts och en träningst-shirt. Jag tänkte nu ta och redigera på den videon jag sa att jag skulle göra innan. Och sen så tänkte jag att jag skulle träna efter det. Men jag tänker att jag ska börja lite, antingen så gör skolarbetet eller videon. Men någonting av det ska jag i alla fall göra nu. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. Your stars have burnt out, and your heart makes no sound. I'll find valid in your eyes. You'll always be my night sky.
är klockan 4 och som ni har sett så har jag skrivit klart den. Det jag hann skriva. Och så har jag även fika som ni sett. Så jag drack kaffe, tog en glass och frukt. Jättegott var det. Nu ska jag ta och träna, tänkte jag. And the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time, I can't find the point where our two paths align. Nu blev jag precis klar med workouten. Jag är så trött. Alltså jag vet inte vad det var med mig idag, men alltså jag kunde inte alls typ göra någonting. Alltså det var ju, alltså jag var för trött. Alltså jag vet inte varför, jag har inte tränat innan idag, men jag var trött idag. Nu ska jag i alla fall ta och stretcha lite så att jag inte har träningsvärk imorgon. Och efter det så ska jag ta och duscha för att jag är så svettig nu, alltså det är helt sjukt. Nu har jag stretchat klart och duschat. Klockan är just nu 17:26 och jag tänkte att jag skulle sätta mig vid datorn igen. Eftersom att jag innan inte hann redigera videon så tänkte jag att jag skulle göra det. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see. When your stars have burnt out and your heart makes no sound, I'll find valid in your eyes. You'll always be. Nu är klockan 6:20 och jag ska precis äta middag. Så idag ska jag äta pulled pork med hamburgarbröd och pommes. Och så brukar jag alltid lägga på lite extra barbecue. Nu har jag precis tagit bort mitt smink och fixat min ansiktsrutin och borstat tänderna. Nu tänkte jag att jag skulle kolla på Sveriges yngsta mästerkock. Jag kollade på första avsnittet förra veckan och det var så gulligt. Jag har aldrig riktigt följt det. Jag har kollat någon gång men jag har aldrig liksom riktigt kollat på varje avsnitt. Jag tänker att jag ska försöka göra det i år för att det är så gulligt. De är så små, låga mat och jag bara tycker det är ett jättegulligt program. Så idag, det går varje onsdag, så jag kollar på det onsdagar. Men vi har C-more så jag kan kolla på det utan reklam. Vilket är så skönt, det var det jag gjorde förra veckan. Så jag ska nu sätta mig, lägga mig i sängen och kolla på detta. Jag håller just nu också på att ladda upp denna veckas video. Jag har gjort thumbnailsen klar och allting så att den håller på och laddas upp här på min dator.
har jag kollat klart på Sveriges mästerkock, Sveriges yngsta mästerkock. Och jag har även kollat på lite annat. Jag tänkte nu lägga mig och bara kolla på massa annat. Så att det blir inget intressant mer för denna dagen. Klockan är också 9:15. Detta är vad jag brukar göra mina dagar efter skolan. Det ser ju annorlunda ut på helgen. Men det är ungefär så här mina dagar brukar se ut efter skolan. Om du tyckte att den här videon var bra och gillade den, får du inte glömma att klicka på tummen upp. Det gör mig jätteglad att du visar att du tyckte om videon. Du får jättegärna också prenumerera på min kanal och klicka på klockan så att du får notis varje gång jag släpper en ny video. Och det är något du absolut inte vill missa.